Barn som försvann för tre senare sedan. Det har ni rubriken på vad det ska handla om nu. Mm. Hasse det här handlar om Johan Asblund som var 11 år när han försvann för 34 år sedan. Kan inte du ta oss tillbaka till vad det var som hände jo. då? alltså han, Johan Asblund, 11 år. Han var hemma hos sin mamma. Hans mamma och pappa var skilda sedan länge. De hade en bra relation. Johan bodde hos mamman den här natten och på morgonen skulle han till skolan. Han började lite senare, 8 .25, första lektionen. Så att Mamman hann gå före, sen skulle Johan gå till skolan och sen på eftermiddagen skulle pappa hämta honom. Så att Mamman lämnar honom. Och det är det enda vi med säkerhet vet. Hon lämnar honom, han försvinner. Allt därifrån är ju bara spekulationer. Ingen vet vad som har hänt honom. Utan hänt Han bara försvann. Vilka spekulationer är det efter det? Ja, Det som hände då var ju att misstankarna... Polisen började utreda det här. Man misstänkte på ett tidigt stadium att, att Johan hade blivit mördad. Och misstankarna riktades då mot en före detta, ett ex till mamman, låt oss kalla honom Pettersson. Pettersson blir åtalad för detta. Åklagaren vägrar åtala, för han tycker att bevisen håller inte det, det kommer inte att hålla i en rättegång. Så att han lägger ner den här undersökningen, även om det fanns mycket konstiga saker. som talade emot den här Pettersson. Och då gör föräldrarna något unikt. De tar kontakt med advokat Pelle Svensson och så driver de det här det åtalet som ett enskilt åtal. Det vill säga att De själva stämmer honom på ett enskilt åtal i, i tingsrätten för, för då att ha fört bort Johan. Eh, Tingsrättsförhandlingarna går rätt bra för dem. Alltså, den här Peterson blir dömd för att ha fört bort Johan. Eh, olaga frihetsberövande som det rubricerades. Två års fängelse fick han för det. Mm. Det var Två ledamöter i tingsrätten <coughs> som ville döma honom för människorov. Som är ett brott. Men nu blev det, det här frihetsberövandet. Två år. Var är vi i tiden nu? Det här är 1985. Ja. Så det, det är några år senare mm. efter att Johan försvann. Domen överklagas till hovrätten, eh, som underkänner eh, hela domen på, på alla punkter. kan man säga. Och Där hade ju då advokat Pelle Svensson lämnat in en rad olika åtalspunkter. Eh, för att om han inte kunde bli dömd för det, så kunde han bli dömd för det eller det. Mm. Men på alla de här punkterna så resonerar hovrätten bort, och då går den här om vi kallar honom för Pettersson, fri. Mm. Så Det är vad som händer. Och då, då är rättsprocessen den första rättsprocessen, och den i sammanhanget mest relevanta, rättsprocessen, avklarad. Sen Några år senare, sju år senare, 1993, så erkänner Thomas Quick plötsligt det här brottet. Mm. Och då blir det rättegång, och han döms för det 2001. Men är det, det så, är det inte så att... Det här, nu går jag bara tillbaka i minnet av det man har läst om det här fallet och så, där man ju känner så starkt med föräldrarna. till mm. Johan. Men pappan har väl aldrig trott riktigt på att det var kvick? Varken mamman eller pappan trodde på det. Nej. De trodde ju då och tror antagligen fortfarande att det är den här Pettersson som, som ligger bakom försvinnandet. Eh och Kvick han dömde sig för det sen 2009 tog han tillbaka det här mm. och sa nej jag har inte gjort det. Och, och sen så fick han då beviljadesresning eller det las ner det här så att han friades från det här. Och då ska vi komma ihåg att det tragiska i sammanhanget med Kvick är att under den här tiden som Kvick då höll på och hade tagit på sig det här och var för bordet, så han det här preskriberas, nämligen 2005. Så om Johan nu är mördad, vilket allting tyder på, men som sagt vi vet inte det, men om Johan är mördad så är brottet preskriberat. Ingen kommer någonsin att bli dömd för detta. Mm. Och det, det här är ju en effekt av hela att det, Johans föräldrar sitter i den här sitsen att de kommer aldrig att få någon ställt till svars för det här. Och, kommer, och det är flera andra anhöriga till mordoffer som Kvick har tagit på sig och sen tagit tillbaka. Så att han har ju genom sitt agerande dödat rättsprocessen. Men Kan man tänka sig att det, nu när det är preskriberat om det skulle vara ett mord, leda till att sanningen kommer fram? Ja, det är svårt att tänka sig. Det som har hänt nu, och som är hänt nu intressant att Vi har ju då en, en uppgiftslämnare, en tipsare som påstår sig ha en inspelning på sin mobiltelefon där den här Pettersson ska er, ha erkänt brottet. Mm. Och berätta vad som hände. Och Det här har ju varit stort de här dagarna i tidningarna. Alltså, men om man läser noga och man bara ner de här uppgifterna så, så är det ju ingen som, som faktiskt har hört den här inspelningen. Utan alla uppgifter kommer från den här tipsaren. Och det tycker jag ju att det finns anledning att ställa sig lite, i alla fall höja varningens finger inför de här uppgifterna. Och, och, och polisen har inte ens bekräftat att de har fått in den här. Om, om de som inte har hört de här uppgifterna, vad, han, vad handlar det om? Uppgifterna berättar då vad som har hänt. Och det är, det är den här så kallade Pettersson då som jag kallar honom som då ska ha berättat vad som har hänt. Att han har fört bort Johan, att han har sövt honom i klara form, att Johan råkade dö av det och att han sedan grävde ner kroppen i skogen. Men det finns ingenting i de här uppgifterna som jag har kunnat se som på något sätt är unikt. För allt som, stå, som, som sägs i de här uppgifterna kan man läsa i domen från 1985. Mm. ner till exakt vilket märke det skulle vara som på den läsk som gärningsmannen bjöd Johan på. Det här scenariot som nu presenteras är exakt det scenario som advokat Pelle Svensson presenterade 85. Men då undrar jag, varför skulle en tipsare liksom, tipsa om någonting som inte är sant? Det är en jättebra fråga. Men det finns inget svar på den. Alltså, under de 25 år jag som jag tyckte. har jobbat med det här så, så har jag lärt mig att ibland finns det inget svar på varför. Men för att återkomma till det du sa, kan vi få reda på sanningen nu? Ja, alltså det finns ju lite problem här, nämligen att brottet är ju preskriberat. Så att, och, och Ritva på, på Nyheterna träffade ju pappan igår, Björn Asplund. Och, och han är också lite reserverad. Vi ska höra vad han sa igår. Mm. Under de här åren så har jag lärt mig att hålla uppe garden hela tiden. Så att, eh, jag vill inte tro någonting. Jag avvaktar nu dag för dag vad polisen kommer fram till. Möjligen om det, den här uppmärksamheten får ytterligare någon att kliva fram. För Jag är helt- övertygad om att det finns flera personer som känner till vad som hände. den här morgonen. Varför, varför förhör man inte den som ska ha gjort det här- jag, jag kan inte juridiken, riktigt, men det, det, det är inte en brottsutredning Det är inte en förundersökning, utan det är ett försök att lösa ett olöst försvinnande. Och Det innebär att man har inga maktmedel från polisen. Man kan inte kalla till förhör, utan man får försiktigt knacka på dörren och fråga Vill du medverka i ett samtal. Och då tror Jag att det är så att polisen vill, så långt möjligt bygga under det här närmandet till gärningsmannen innan de knackar på dörren. Vad är din reaktion? på? Ja, Han säger väldigt viktigt. Nämligen att mordet är preskriberat. Om det nu är ett mord så är det preskriberat. Det vill säga att polisen har inga lagliga möjligheter att driva en utredning. Man kan ju fortsätta leta efter Johan, för försvinnandet är ju fortfarande ouppklarat. Så det kan man göra. Men att sen gå vidare och bedriva en mordutredning måste vara jättesvårt, eftersom man har inga fångsmedel. Man kan inte kalla någonting för hör, man kan inte göra någonting. Och man kan ju aldrig någonsin få en dom, för, för det är borta. Mm. Du har jobbat i så, så många år med sådana här saker och nära polisen och vet hur mm. de resonerar. Hur, hur resonerar de kring ett sånt här? Jag, jag tror att polisen. Eh, om de nu har det här bandet. Och det, enligt uppgift så finns det någon slags band men det går inte att höra vad, vad som sägs. på Det Utan det är skickat till kriminaltekniskt laboratorium för att försöka analysera. Men om det finns ett band och det finns uppgifter så tror jag att polisen gör vad de kan för att först hitta Johan, det måste de ju göra. Hitta kroppen, få ett avslut där. Sen tror jag att de kommer att försöka på något sätt få fram sanningen. Det tror jag att de moraliskt känner att de måste göra men där är möjligheterna oerhört små om inte den här Pettersson då som är utpekad själv vill frivilligt ställa upp och det mm. har han ju inte velat på 34 år så varför skulle han vilja det nu mm. så det jag tror vi kommer aldrig att få veta sanningen det tror jag jag tänker även om det så att säga, rent ju, juridiskt inte går att ställa någon till svars för ett eventuellt mord så finns det ju det måste ju finnas en extremt stor längtan efter att få svar på alla frågor för föräldrarna. Det är klart. det finns. Jag tror att föräldrarna trauman kan, kan man dela upp i två. Dels, vad, vad, vad finns han? Vad, vad hände? Mm. Liksom, eh, att, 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 att hitta kvarlevorna, att få en plats att gå till att liksom sluta cirkeln, på något sätt, tror jag är oerhört viktigt. Och, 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 i bästa fall kanske de här uppgifterna leder till att man gör det. Det tror inte jag, men det, det kanske gör det. Och då, då, tycker, då har man gått ett långt, kommit ett långt steg på vägen. Absolut, det tror jag i deras, deras bearbetning av det som har hänt. Men sen är ju trauma två. Om han nu är dödad, vem gjorde det och varför? Och det, det, det svaret kommer de nog aldrig att få, det tror jag inte. Polisen har ju sina uppgifter och sina maktmedel, eller saknar de. Mm. Men återigen, det här, du som har jobbat med dem så länge- vad, vad, vad känner de kring en sån här ouppklarad historia? Jag tror att De är oerhört frustrerade. Det, tror jag. Jag tror att det här är ett sånt fall som de som jobbar med den blir engagerade av. och vill lösa, det tror jag absolut. Men sen så finns det ju också en, en sak till som gör det här ännu mer komplicerat. Alltså, det finns ju då en som är dömd för detta, nämligen Thomas Quick, och sen så friades. Mm. Och det finns ju då folk, poliser som tror att han är skyldig, som drev den utredningen. Så att någonstans i... Polishuset i Sundsvall så kanske det finns en motsättning mellan de grupperna som trodde att Kvick gjorde det och de som inte trodde